Välkomna då till en ny video och välkomna till ett ganska höstigt och regnigt Åmål. Eller nu är det uppehåll i alla fall. Jag åkte hit ner till vår fina stallplats vi har på udden här i centrala Åmål och skulle filma lite grann här och ställa fram kameran, så börjar det ju att regna då. Men nu är det i alla fall uppehåll då. Så att jag tänkte att nu försöker vi då. Och jag får säga en sista gång då att välkomna då till den här serien där jag bygger om min skåpbil till en husbil. För att det här blir det sista avsnittet i den här serien då i alla fall. Jag kommer självklart göra mer videos gällande med bilen då. Små grejer som är kvar som jag tänkte filma. Det blir mer filmande när jag är ute och reser. Så det blir lite blandat på kanalen här. Så jag önskar att ni som gick med enbart för att se det här när jag bygger om bilen, att ni stannar kvar på kanalen här. Det vore jättekul att se att ni fortfarande tittar på mina filmer och kommenterar som tidigare. Det kommer bli lite blandat med just grejande med bilen och mycket resevideos och sådana saker då. Och lite annat. Jag är ju väldigt intresserad av just foto och video, så att det här är någonting som jag tycker är riktigt kul att hålla på med också då. Och jag kan ju nu säga att bilen är en husbil, för att för 2 dagar sedan så åkte jag iväg till Säffle och gjorde en regbesiktning på den då. Registrera om den från lastbil, eller lätt lastbil, man säger väl kanske, lastbil, till personbil klass 2 då. Finns ju egentligen inte någon fordonsklass eller typ, eller fordonstyp kanske det är då, men i papperna så är det då personbil klass 2 och med en notering då att det är en husbil som kaross, vad stod det? Karosstyp husbil tror jag stod. Och en sammanfattning där med vad som har gjorts med bilen då tas också med. Och den blir ju då vägd på våg med att all inredning ingår ju då i bilens vikt då. Så att på papperna då så innan jag började så vägde den 2100 kilo. Och på vågen där uppe då när vi vägde den då vägde den 2600 kilo. Så om jag inte är alltför dålig på matte så är det väl 500 kilo som jag har byggt in i skåpet då. Sen lade han på lite extra för vattentanken. Den var tom när jag åkte upp, men det var ingen fara med det. Utan han frågade hur stor den var och jag sa att den var 50 liter och då lägger han på 50 kilo på det. Sen kompenserar han även upp för en full tank på bilen tror jag. Så den hamnar väl på en tjänstevikt på 2720 eller något liknande. Ni som vill se lite mer detaljerad information hur det ser ut efter det, ni har ju, kan ju titta bak på mina videos. Ni ser ju regnumret, gå in på Transportstyrelsen och peta in det så kan ni se hur förändringen är då efter man har gjort en regbesiktning med alla noteringar och sånt som står då. Men jag tänkte jag skulle avsluta det här på ett snyggt sätt. Tänkte bara filma lite grann med egentligen hur bilen ser ut nu. Och kolla lite grann på just det här med lite mer med regbesiktningen, de grejerna som jag gjorde då. Man ska ju ha en fast monterad spis. Så det hade jag ju en lösning på. Och sen så har vi även det här heta diskussionsämnet med stolar då. Stolar, intyg, modifiering och allt sånt då. Men vi kan väl säga med att jag hade väl ganska tur när jag gjorde min regbesiktning. Jag har ju läst på nätet att många andra som har gjort samma sak som jag har gjort har inte haft sån tur. Och att det är lite som ett lotteri när man rullar in med bilarna och man har byggt om vissa saker då. Men jag hoppar in i bilen här så fortsätter vi där. Så där, ja, det var ju gött att komma in i bilen, för att nu börjar det ju faktiskt regna här igen då, så att det är skönt att komma in i en bil där det är varmt och gött och torrt. Men ja, i alla fall.
om vi går tillbaks till regbesiktningen då. Så här såg min fasta monterade spis ut då på regbesiktningen. Det är en, det här har jag alltid med mig. Jag tycker att det funkar väldigt bra. Det är sånt här tvålågigt spritkök som körs på Terö då. Så det jag gjorde, det var att jag satte kardborreband på undersidan på spisen och kardborreband på bänkskivan. Köpte sån här en meter långt på Biltema för 40 kronor, 50 mm brett, och klippte till och satte dit, och det satt ju som berget. Så besiktningsmannen, han kände lite grann på spisen att han satt fast, och det var inte något mer med det. Sen har vi ju det här med stolen då. Jag hade väl inte med så mycket med i mina videos gällande den här stolen då, men det är i alla fall en, det är en originalstol, en original förarstol är det, med ett original underrede monterat på den. Köpte jag på den lokala skroten för 300 kronor. Stolen inklusive underredet då. Sitsen var väldigt dålig, så det beställde jag en ny, själva skummet då. Kostade 600 kronor på Amazon, och klädde om den då. Så det var inga konstigheter, och satt överdrag då. Så det är samma på båda stolar då. Och med ett bälte såklart då. Så det här har man ju hört väldigt mycket om, att gör man någon förändring, att tar man bort soffan och sätter i en originalstol, så behövs det ändå ett intyg då på stolen. Och det hade jag ju givetvis inte på den här då, men kom det upp, hade det kommit upp några frågor, så hade jag ju förklarat att vart jag hade fått den ifrån, och att det är en originalstol. Ett original underrede som är installerat i bilens original infästningspunkter då. Hade han inte varit nöjd med det, så hade jag väl fått åkt hem och satt i soffan igen då och tillbaks då. Men det var inte några frågor. Han tittade lite grann på den, tror jag. Inte några större funderingar så. Och det gick igenom utan några som helst problem. Så det är ju lite tråkigt det här, att det ska vara så här egentligen med registreringsbesiktning. Man hör ju många som får problem just med när man sätter in stolar och så, och att det ska vara intyg direkt. Jag har en bekant som gjorde samma sak, och han satte ju i ett sånt här snurrbart underrede då. Men då fick han ju med intyg på själva underredet med snurrplattan, så då var det godtagbart då. Men det är synd att det ska vara så här, att många har problem och med just registreringsbesiktningen med stolar då. Att det, beroende på vart man åker och hur kanske besiktningsmannen vaknade på morgonen, så spelar det en roll hur besiktningen går då. Men det finns ju, det finns ju ett regelverk hos Transportstyrelsen hur bilarna ska registreringsbesiktas och så. Sen antar jag väl då att kanske besiktningsmännen tolkar reglerna på egna sätt eller någonting då. Så det, ja, men min gick i alla fall igenom. Det som kontrollerades då, han gick in och kikade på i bilen. Han kände för mycket grejer i överskåpen. Han kände så att det satt fast monterat. Han gick även in och kollade under bilen. Och då tittade han på hur jag hade monterat med dieselvärmaren då, med avgasröret och ljuddämpare och så på det, att det satt fast monterat, och att även bränsleledningen till dieselvärmaren var satt på ett bra sätt då. Men det satte jag ju dit bra då, så att det var inga problem. Och sen var det även med luftfjädringen bak. Kollade han lite grann på också. Det fick han då visa papper på, vilken produkt jag hade beställt då från eBay. Så att de papperna behöll han då. Så att det var inga konstigheter. Så tittar man nu på papperna på bilen, så står det då att han har bladfjäder plus luftfjäder
bak då. Och det var samma sak där då, att han kollade så att infästningarna satt rätt som det skulle då. Sen var det inga konstigheter. Vi åkte och vägde. Han var ute och körde den. Han tyckte att det var en väldigt trevlig bil att köra, och att han skulle vilja ha en sån här själv också. Så att det kanske var därför han var lite extra snäll mot mig. Jag vet inte. Men återigen, ett stort tack till alla ni som har kollat och kommenterat och så på mina videos. Det har varit jättekul det här. Men nu avslutar jag den här byggserien. Nu är kärran en husbil. Det är endast lite småpyssel kvar då. Självklart kommer det komma videos med bilen mer då. Resevideos och mycket annat. Så att ni får ha det så bra. Ha en trevlig höst, och så hörs vi snart igen. Hej då! Thank you.